kille som kommit in i svensk ishockey med kom in med dunder och brak i Västervik via Skellefteå och sen hamnade i Rögle. Han haft en liten svagare säsong precis som hela detta Ängelholmslag, men nu fin passning och det är mål. Jajamensan. Står Lyrenäs, trycker iväg. Det där är en bra passning till Linus Sjödin. Sjödin in och Sjödin! Wallinder. Oj, där är det klart. Där är det klart, Adam Edström. Det är mål och det är 4-2 till Rögle. Och så gör han så. Vilken passning med så lite marginal. Och då är det Rikola som tar en svår väg. Och Wallinder är smart och vinner pucken. Wessel istället för HV framåt Mile. Mile kommer inte förbi Wallinder. Då vänder spelet igen. Och då är det läge för Marco Kasper. Kasper och så räddar Orpio. Men Kasper slår in returen. Linus Sjödin inledde ju annars matchen med Tembellini. Så man har nog vaskat runt en del här i Rögle. Linus Lindström. Tacklas av William Wallinder. Podas tar pucken. William Wallinder. Marcus Davidsson puttar han bara undan. Wallinder fortsätter och lägger iväg det skottet via HV-klubbor. Erik Martinsson. Ja, vi följer teckningsstatistiken med spänning med tanke på det väldigt stora överläget som Tappara faktiskt har. Där har vi en situation som slutar i en utvisning just då. Är det bra? Ja, försöker hitta en väg fram. Wallinder. Lät inte luras. Skottet från Riley Sheen. Spelet kan vända istället åt andra hållet. Filip Granat. Wahlberg kommer inte förbi Wallinder. Straight into the fire, don't stop me. I lit the match and drew the line, and now we can't breathe. And all that's left here is the spine of who we used to be, the fire that we feel. Slottet till. Tembellini letar. Har han på andra sidan. Det blir Wallinder. Så Tembellini igen i mål. Fint spelat. Tembellini pekar mot Wallinder och tackar för den passningen. Nu ska han göra också. Han kan ha den som direkt skjuter 3-1. Mål. Wallinder håller i skottet. Räddning från Arnsen. Kaplan. Oh, han balanserar med teknik. På rätt sida blå linje, Wallinder. Sandin. Såklart med mycket energi nu av det här kvitteringsmålet kommer nästa chans. Wallinder spelar, står Lyrenäs! Och det var en del som hade ritat in 2-1. Vilken chans för Rögle! Alltså. Och så är det Saar och Wallinder. Och Wallinder åker omkring och letar alternativ. Och han hittar det! Anton Bengtsson mitt i slottet för 7-4. Med Dickov räddar. Som heter Duga. Wallinder. Nytt läge kommer. 2-1 läge för Rögle. Wallinder följer med upp. Wallinder bromsar ner och så släpper han till Bengtsson.
Så är det Ferguson som är stark. Och så är det Wallinder. Titta hur han behandlar pucken och rör sig. Han håller på att göra ett likadant mål. Han dansar sig fram Wallinder. Här är det ännu ett. Tambellini, Wallinder. Wallinder i mål! Snart fulltaligt. Tambellini, Wallinder. Och där är pucken i mål. William Wallinder. Wallinder får med sig den. Han får den under kontroll. Gick omkull. Wallinder, han har mycket skicklighet han. William Wallinder, puckdrivare. Kan lägga ut för Kina. Wallinder gillar det här läget, utmana, driva med pucken. Wallinder, otroligt härlig skridskåp. Rör sig fint, en Detroit draftade. Men att slarva bort pucken så, för det är värdefullt. Oh. Och vinna pucken och kunna ha den och vänta på länge. Här kommer Wallinder! Och han åker skridskåp så väldigt fint och han tar sig runt och ler. Och Julius Honka tillbaka på banan. Och Luleå är fulltaligt. Det var Linder för Sar. Wallinder är ju mål och mer skridskåpåsande inte längre. för Wallinder.